Nej, bra, du ligger för. Ja. Hopp, kommer en bil. Helvete. Jag vill inte. Jag vill inte in här, men rakluggan står där. Ja, det gör det ju. Ska åka då? Ja, gör det.
Okej. Vi behöver gå ner där. Jaha, okej. Då kommer vi bara ut på Storvägen, men det kanske vi inte gör. Ja, men här tar vi in höger på. Stannat till lite av er. Ni kan nog svänga in till Örkelunga gäng där borta. Ja.